Då ska jag ta och beräkna standardavvikelsen. Jag beräknade medelvärdet förra uppgiften och fick medelvärdet till 10. Och när jag ska då beräkna standardavvikelsen så är det detsamma som kvadratroten ur. Och så tittar vi på avståndet mellan de här olika värdena och medelvärdet. Så jag tar 5 minus 10 och så kvadrerar jag det. Plus 8 minus 10, kvadrerar det. Plus 11 minus 10 plus 13 minus 10 i kvadrat. Kvadrater också. Plus 13 minus 10 kvadrat. Så. Och så sen ska vi ta kvadratroten ur det. Och så tittar vi, antalet tal var 5. Så då är det 5 minus 1 där under. Så, och då tar vi och räknar det här då. 1. Största risken är ju som sagt att göra fel genom att knappa fel. 5 minus 10, slutparentes i kvadrat, plus 8 minus 10 i kvadrat, plus, och så sen har vi 11 minus 10 i kvadrat, plus 13 minus 10 i kvadrat, plus 13 minus 10 i kvadrat. Sådär. Så tar vi och summera det så får jag det till 48. Så det här är detsamma som kvadratroten ur 48 genom 5 minus 1. Det är 4. 48 genom 4. Det är 12. Så det här är kvadratroten ur 12 som är standardavvikelsen. Och då tar vi och räknar ut vad det där är. Kvadratroten ur 12 är ungefär 3,46. Så vi kan säga ungefär då 3,46. Sådär, så svar. Standardavvikelsen är 3,46.